Tjena, Rasmus Holmberg här från Team Indoor Golf och jag står här med Oliver Hilberg, också Team Indoor Golf. Vi ska ge oss ut på Rya Golfklubb och ge oss på Break 50 Challenge. Så att 49 slag eller bättre. Mm, det satsar vi på. Det kör vi på. Kör vi. Ja, ska vi köra? Nu åker vi. All right, nu åker vi. Hyst. Hyst på ettan. Den är perfekt safe och så kan vi trycka till. Nu kan vi bara smälla på. Bra, nästan på kak. Ja. Liten kutt. Kommer lägga sig på typ exakt samma ställe. Alltså great mind. Nej, 2 meter kortare än dig. Liten utredning. 31 meter. 31. Borde rulla ut lite. Alltså det här hade ju varit... drömstart med en Alba. Verkligen. Känns ganska rak. Kör, kör. Jättebra, jättebra. Ja. Igen säkrad. Kom igen då. Ah, tror du skulle rulla ut ja, med. Jämna. Ja, men igelstart har vi. Igel är bra. Igelstart har vi. Vi är on track. Det känns som att vi behöver liksom, par treorna kommer ju bli det tuffa. Och göra birdies. Vad behöver vi då? Minus 22. Mm. Så birdies på par treor kommer ju nog bli... det är där det hänger på, tror jag. Ja. 107. Är den för lös? Jag tror det, va? Är du för nonchi? Kom igen då. Nej! Alltså. Ja. Lite mjölke. Bättre bålspeed. Så pull. Håll då. Catch a piece. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Ja! Så ja. Gött. Precis in. Muy importante. Sí. Ah, kan vara vänster. Hej, honey. Ah, jävlar. Wow. Men det är bra vinkel där. Mm. Uppskattar att du undvek vattnet så vi har en i inplay. En riktig safety first. Ska man gå för lite? Jag siktar lite åt det här, eller? Sikta mitt på kak. Det har du typ. Lite där. Höger, lite. Lite höger. Där. Där har vi det. Kolla. Ah, det är så lite. Det är ju så nära. Stopp. Men där ligger vi bra. Ja. Där ligger vi bra. Då har vi 24 meter. Mm. Den kommer ju studsa höger. Ja, exakt. Lite. Typ samma sak. Rulla ut lite, ja. Samma sak som på förra, tycker jag. Jobba. Är det med eller utan puttning? Med puttning. Med puttning. Ja. Det är ju chansen att sätta den i alla fall. Pressure är inte... pressure är inte jätteon, men vi vill men ju gärna... lite. Ska sikta någonting eller? Nej, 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 nej. Sitt, sitt. Ja, men det är bra. Topp. Det är bra. Ja, tack. Det blir ju lite som att börja se par nu. Mm. Viktig igen här. Mm. Par tre. Killing. Ja. Känns ju bättre. Kör, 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 kör. Finns inte. Ah, vad dyr spin. Flörtar med han. Dyr spin. All right. Första puttutmaningen för rundan då. Okej. Okay. Får inte släppa ett hål här. Nej, det är som sagt, par treorna är ju tuffa, men... den här har vi.
tuffa 85 meter vindstilla. Mm, inte jätte kanske. Överläst. Ah. Gör det då. Viktigt. Det är så viktigt. Fasken. Åh. Ja, det var fan. Och det där hade varit tungt. Mm. Moraliskt tungt att göra par där. Ja, men ändå. Index 1. Mm. –315. Kliv på den här då. Jag kan sikta. Ja, gör det. Lite högre än så drar du in den putten. Jajamän. Där. Det blir hur bra som helst. En liten drobba. Mitt på grön. Den fläskar du på bra. Kommer den in eller? Nej, jo. Det gör den. Bra. Jättebra. Håll där då. Håll bunken. Håll. Den är grym. Då har vi en där. Bra. Den är hård i alla fall. Den är lite typ... Jo då. Kan du... Kom. Kom igen då. Vänta. Bra drive. Och stannar vi där. Topp. Hopp. Sitt lite. Du gick för den. Han blev sögen lite när du... När jag hetsade lite. Mm. Då hetsar jag tillbaka då. I då. Kom igen, då. Kom igen! Nej! Den rullar alltså över. Kan jag... Börja i alla fall. Ja, bra försök. Tack. Mycket par tre. Ja, det är det som är det tuffa. Mm. Men vi ligger... Ja, vi ligger ett under birdie. Ett under birdie. Vi behöver vara fyra under birdie. Ja, men då, ja, godkänd start då. Längre par tre. Mm. Mm, vad tror vi här då? Tror vi når upp med nio eller? Ja, nio tror jag bara. Ja. Höger. Dra in. Ja. Ja. Bra längd. Det är ju okej. Nej, kom igen. Öppna den. Nej, men den är så... Fan. Catch a piece. Kom igen. Kom igen. Catch. Nej! Det finns ju inte. Men dess! Ingen break heller. Nej, det var ju fan talanglösa. De missar. Två försök på det här. Med jailbird dessutom. Känns ju bra. Nej. Slår in i duken. 4 meter. 2,6. Nej! Övertänd! Fan. Ja, men det... Ja. Mjuka hålkanter på rea. Studsar så rakt. Ja, det var inget dåligt studs. Okej, okay, så lite lösare än min då på samma lina. Den glider av höger. Nej, den glider ju av den mattan. Jag orkar. Ja, men... något par hade man väl kanske kunnat tänka sig att det skulle bli. Ja, fan. Ah. 2,79. Ja, då ska vi ju faktiskt nå green. Kan man tycka. Mm. Ska du fejda upp den till pin eller slå rakt mitt på green eller? Ja, men jag tänker nog ganska rakt på här. Ja. Den är klackad. Kutta. Fel green. Herregud. Mm. Det gör inget. Jag tänker att jag försöker slå en fade upp där. Ja. Övergör jag det? Ja. För att den är tåad också. Fade. En långare. Gå i. Nej. Man blir väldigt sugen på att sätta de här 20 meters pitcharna. Ja. Måste vara bra. Måste vara bra. Det är den också. Ja. Stopp. Ingen jinx. Jag tänkte, nej då. Kan inte rulla. Bra. Nu har vi ett spännande hål. Okej. Okay. Hål 8 på 5. Ja, du har ju ändå lite bra koll på den här banan.
Jag har spelat 7 varv nyligen. Ja, och du spelar 7 varv ganska bra också. 2,62, par 5. Nu. Nu. Kom igen. Okej. Okay. Mumma. Tror du nå med en spon eller? Ja. Du har bås du, din spunk. Hålla, håll! Ah! Bra tryck. Bra slag. Ja. Vill du sikta bara typ högerkantgrinen? Där någonstans. Ja. Kör då. Över det. Ja, ja. Ännu bättre. Upp och så ner. Ja. All right, nerför. Du ska inte putta alltså. Jag tänkte nej, inte nej, det. Nej, men chippa i den. Jag tänkte att den men väldigt försiktig nu. Alltså bara ja, för den är väldigt mycket nerför va. Skönt, ja, det är jättenerför. Mm. Liten chip lite vänster då. Jag har den. Bra. Sitt. Stopp. Bra. Säkra igen. Sväng. Nej, jag blir så ivrig på det. Nej. Mm. Too much. Men vi rättar upp det paret i alla fall. Ja, det är. Så är vi ner på... Ett under birdie. Ett under birdie. 2-10. 44. 8 uppför. Jag kollar på det. Jag hoppas att de gör 8. Om du är förbi flagg, då tar jag 4. Om du är kort tar jag 3. Okej. Okay. Mm. Dra mer. Och sitt. Och sitt. Oj, oj. Kom tillbaka där då. Kom. Titta. Vad mjukt nu. Soft. Så vänder vi nu och kommer tillbaka gärna. Vänd. Fastnar på finchen. Bra slag. Tack. Nu har vi varit i cirkeln i alla fall och härjat. Håll. Det är klent alltså. Det är bra pace men det är underläst som bara den. Den brukar mycket alltså. Bra att stifa in den men bara, vill du ändra till putter? Mm. Det väl. Overdrive. Mm. Okej, 2,31. Det känns ju som att man borde ha i en järnträ då, om man tänker på förra slaget. Ja. Den är ju höger och kortare. Den kommer inte bra. Nej. Kicka in i träd då. Oh, det är så rätt klubba också. Ja, det är en bra klubba. Håll där då. På något sätt. Stopp! Det är bra slag. Lite mer höger bara. Det känns som jag kan växla upp någon nivå i chipparna. Ja, men jag tror jag gör det nu. Mm. Båda kan nog växla upp. Men kompensera med en hålad. Känns så kort. Kör. Nej. Sitt. Studsar ut. Nej men. Aj. Så lång. Kör då. Nära. Bra. Tack. Lite igeltorka. Också något man brukar säga ofta. Kan vi driva det här på ett? Nej, det är långt. Det är 3,58. Ja, men alltså om vi... Hyst. Någon riktig hästspark. Hyst i linjen med 6 uppför också. Mm. 3,64. Merry Christmas. Kom igen. Nej, 79. Jätteklackad också. Buren står ju kvar. Flyg då. Flyg ruffen där. Flyg. Kör.
Ja, det är bra slag. Tack. Lite vänster, lite vänster. Mm, det är jättekort. Oj, vad den flög typ mjukt. Ja. Är den kryddad bara för gridden? Jag blir... Det var tjockt där, du. Ja, jag tyckte fan, den där tycker jag slog nästan 70. Ja, jag tänkte typ några meter extra. Men... sätta putt kan vi också. Så, 7... Nästan 10. Nej, håll. Den är låg. Bra försök. Den trodde jag nästan på. Ja, den ser bra. Oj, vad den svänger som bara den. Svänger duktigt. Mm. 12. Här måste vi nå. Ja, det är en kort. Så. 60 igen, då vet vi att spån är perfekt. Bra sving. Kanske vänster. Är vänster. Mm. Åh nej, är det hinder att göra också? Ha tur. Prata med boll. Helt okej bollspel om den sitter lite. Bra. Ja. Very good, very good. Då har vi den säkra där. Safe bird. Slam. Det är som du säger, man blir lite saugen. Men ja. Andra är klar. Där ja! Kom igen nu. Var då. Rätt i längd nu då. Lugn. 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 Nej. Ah, nej. Sjukt bra slag. Stopp där. Stanna då. Min backe där. Nej, grymt slag. Mm. Men då måste den svänga mer. Den är så bra längd om den catchar, alltså lite mer skruv. Men det är bra, den är bra. Vi har en putt där i alla fall. Okej. Okay. Jag kanske kryddar lite med siktet. Nu sätter vi den här. Svängde mycket i början där. Mm. Och sen är det drag. Ja. Eller rakare. Planar jag av den? Det är så nära. Och så ett par tre. Hade ju känt så mycket godare med par tre efter en igel. Ja. Nästa är par fem. Men vi stiffar upp den här. Mm. Där kommer den. Den borde göra det. Jag tycker det ser bra ut. Sen men frågan är om den räcker. Den är asbra. Gå i! Stanna i, stanna i, stanna i, stanna i. Bra. Viktig birdie. Bra. Bra gjort. Det är som en meter vänster. En perfekt längd. Mm, det är bra slag. Tack. Nu är det par 5. Par fumt. Är det Alba nu? Vi är ett under tror jag. Birdie. Fortfarande. Och det är nu det händer. En bra drive nu. En Alba. Grejen är att 16, 17, 18 är par 3, par 4, par 4. Så det hade varit otroligt med en Alba nu. För då är vi on track, då kan vi cruisa in. Cruisa in den 50. Nej, 49. Ja, 49. 50. Ja, nej, det vill vi inte ha. Den är väl bra. Den är väl bra, snälla. Snälla. Håll dig! Håll! Ah, fint slag. Ja. Alba chip.
Alba chip. In worst case. Sikte. Det ser ut som att den började att dra. Jag siktar också. Bra shit, var den kommit låt? Ja. Det var nedför va? Ja, det är nog... Bra. Säkra igen. Ja. Kom igen. Nej, men det är ju inte satt! Rulla överkant. Alltså, två. Alltså, två gånger. Ja. Bra shit. Mm. Oh. Aj, aj, aj. Ja, men det är ändå hyfsat okej. Vi plockar igen ett. Men jag räknar ju fel. Vi måste alltså göra... Ja, vi måste göra birdie här och sen igel. Då är det så? Ja, då är det 49. Okej. Okay. Så det går ju. Vi kan ju faktiskt putta oss till det. Ja, 100%. Och då vill jag ju nå alla. Vi har ju nått alla papirer. Men jag menar det. Putta oss till. 330. Kommer jag undan lite på den eller? Nej. Nej. Ah. Var rätt där. Kom igen. Ja, men det kan vi putta i. Det kan vi putta i, 100%. Sticker vänster. Ja, det känns som du höll upp den. Va? Det känns som du höll upp den. Ja, no. Det är för lite break för att hålla upp. Säger jag kommer missa höj bara för den. Men... Nej, du kommer sätta den. Det är bara en helt rakt upp. Du kommer sätta den. Helt rakt. Duff. Så ja. Bra. Det är fortfarande alive. Vi lever. Ja. Frågan är om man ska slå en spon, även jag. Vad tror du? Ja, i så fall lita på drån och sikta ut på auto. Exakt. Och slå rak. Det tar lite tid. Den kommer ju söva in. Adam Blomé siktar över auton. Drå jättemycket. Nej men snälla, inte läge nu. Är den out? Out of bounds! Out of bounds! Pressure is on! Kutt! Kutt! Och hårstuts och kör! Bra Oliver! Grin, vi kan ju sätta bra. Det hade varit så kul om någon kunde rulla i den, så vi har en chans på sista. Ja. Snälla, trippa i den. 12 meter, inte så långt. Nej men den är den ju dog? Så trög. Var den dog? Den är ju mitt i hål. Ja. Kom igen, Olli. Ja, för den var innanför, eller hur? Ja. Ja, då är det ju bara att... Gör det! Ja! Kom igen nu! Nu har vi ju skönt! Kom igen nu! Nu måste vi göra det! Kom igen! Alltså bara 3.50. Ja, når inte. Nej, 2.44. Dock är finnen bakom det jävla vattnet. Men det går. Vi får satsa på att sänka en likande i alltså, bästa fall. Ja. Typiskt troligt. Okej, vad har vi över vattnet? 3.230. Alltså jag kan inte slå en spon, den är ju över. Kom igen nu. Oavsett. Nej, slå en JT. JT är perfekt. Eller hur? Ja. Mitt på grin va? Så ger oss i alla fall en chans att slå i. Bra sving va? Drå den eller? Flyg vattnet. Flyg det där bra. Vattnet nu! Nej!
Alltså, fattar du om den landar en meter högre om vattnet? Den är så jävla bra, tror jag. Den ser så bra ut. Fan, ska jag göra nu? Vad tungt! Helt ärligt, ska jag försöka få ut något höger så vi kan sänka något? Eller bara försöka slå samma drå? Men jag, om jag träffar en bra den gången så kan den också vara över vattnet. Ja, för vad håller du i? Tre. Alltså, den var inte helt perfekt i träff. Så jag tror ju du... Få upp en fyra? Nej, ja, jag tänkte säga att du karrar ju vattnet med järntre. Ja, jag kör en tre. Och siktar du nöjd med? Ja. Det blir hur bra som helst där, Ollie. Igel för att klara det. Sitt, nu har vi chans, kom igen. Ja, jag kan inte få bra, stopp på den snabbare. Bra, gött. Man blir ju lite puls när den här jävla cirkeln går igång. Snälla, säg då. 8,4 för att klara det, det hade ju varit så och kul. Och det är en bra putt också. Ska du verkligen hålla på att läsa sådär? Ja, jag måste. Ska jag överläsa den här? Bra försök. Den där tystnaden svider. Sju. Lite gött. Varför är det påslag på riktigt nu? Det är intressant. Mm. Jag håller med dig. Men du driver! Nej! Jag tror att den ska gå i. Nej, alltså det finns ju inte. Igel. Bra kämpat. Gud. Åh, gud. Ja, 50. Ha. Mm. Så nära. Så nära. Men 50 på break 50. Inte optimalt, men det var kul. Det var väldigt nära. Roligt. Och det, som vi sa, sista fyra känns det lite långt bort, men det blir jäkligt nära i slutet. Mm. Så ja, hoppas det har varit kul att titta på. Vi hade väldigt roligt. Det var kul och det blev lite nervigt på slutet faktiskt. Ja, det blev det. Ja. Så testa det här. Med polaren på indoor-lokalerna i vinter. Tack för att ni tittade. Tack.